Mitt namn är Alva och jag är teaterpedagog på Kulturskolan. Om du vill spela teater är du varmt välkommen till mig på Smedjan. På teaterkursen arbetar vi i grupp. Vi lär oss att skådespela och att agera olika karaktärer. Ursäkta, om du sover där så ska jag ta hand om dina element. Vi använder kroppen och rösten som instrument för olika uttryck och känslor. Med hjälp av smink och kostym kan du kliva in i en roll och bli vem som helst. Eller vad som helst. Som helst. Vi lär oss att gestalta olika manus och berättelser på scenen. Ursäkta! Vad är det som försiggår i mitt hus? Ja, hej damen. Jag är här för att fixa dina element. Jaså, ja men det då. Från den dagen du börjar skolan kan du också börja spela teater. Ända fram tills du har slutat gymnasiet.